lyssnare, välkomna tillbaka till en ny video. Idag blir det en del två där jag läser era brev. Och det ska bli så himla spännande. Jag är så himla nyfiken på vad ni har skrivit. Så jag sätter igång på en gång. Detta brev är från Seika. Ifrån Saga Veilhall. Hej underbaraste, finaste, bästaste Jane. Jag hoppas att du får en bra eller helt okej dag. Du är så himla stark och underbar och helt klart den finaste människan på jorden. Utan tvekan. Ge aldrig upp, fina du. Åh. Du är så snäll. Some questions. Okej, 1. Vem skulle du vilja dra med till en övergiven nyhetspark utomlands? Creepy. Winnie the Pooh. Ior, Seffe eller en häst? Jag hade helt klart tagit med mig Seffe. Även om det känns tryggt att ha med mig Ior också. Men det känns som att Ior inte skulle kunna skydda mig så himla bra. Mer än att kramas. 2. Kommer du någonsin göra den där sjukt roliga livestreamen som streamades mitt i natten på en lördag offentligt? Alltså jag har ingen aning om vad du snackar om. 3. Vad tycker du om Jorviks räddningstjänst som aldrig dök upp den där dagen då incidenten i 112-backen inträffade? Ja, alltså jag tycker ju det är väldigt tråkigt att de har så mycket att göra att de inte kan rycka ut vid nödfall som den incidenten. 4. Den roligaste personen i SSO du träffat. Mig själv, nej, skoppa. Oj, någon som är rolig i SSO. Finns det någon som är rolig i SSO? Kan inte komma på någon. Säga. Skulle du helst rygga med hästen från Sydhovens fyr till Jarlaheim? Ja, för det har jag ju aldrig gjort. Eller backa med ryttaren från Dino till Solholmarna på en Doing Your Dares video. Ja, jag hade nog backat med ryttaren. Jag gör ju aldrig om det där med ryggningen. Usch. 6. Skulle du helst vilja lära dig kinesiska eller koreanska? Oj. Kinesiska kanske. Skulle aldrig klara det dock, men ja. 7. En utmaning. Ha ditt spel på ryska för en hel dag. De tillfällen du är inne under dagen. Jag vill inte anta den utmaningen. 8. I believe you too. Tack så mycket för ditt brev. Ifrån Laila Catyard. Tjenare birdmamman. Du får säga mitt namn. Här kommer mina frågor. 1. Favorithäst IRL. Jag har inte en specifik häst, utan jag säger hästras och det är islänning. 2. Favoritgrönsak. Oj. Alltså jag vet inte, jag tycker ju om det mesta, men är löken grönsak? Jag älskar lök. Rödlök och vitlök och gul lök och alla andra lökar typ. Men jag vet inte, kanske majs eller paprika eller broccoli eller blomkål eller... Ja, jag vet inte. Eller... jag kan inte bestämma mig för en. Jättesvårt. Favoritplats i SSO, Dinodalen. Och på andra plats kommer Västkobbens fiskeby. Så mysigt. Hur många hästar har du? Jag tror att jag har 32 hästar. Favorithundras och kattras. Jag har ingen koll. Och katter gillar jag inte ens. Så jag har verkligen ingen koll på katter. Varför började du med YouTube? För att jag vill lyfta psykisk ohälsa. Tänkte att jag vill dela med mig av min historia, kunna hjälpa och stötta andra människor. Kanske, ja, nå ut till folk som behöver det. 7. Hur många konton har du? Inte vad de heter, bara hur många du har. Menar du SSO-konton så har jag 2 stycken.
8, när började du spela SSO? Det var i slutet av april 2017. 9, vad jobbar du som? Jag är boendestödjare. Hoppas du svarar på de flesta. Du får aldrig glömma att du är bäst och den mest underbaraste personen jag vet. Även den största kämpen jag vet. Åh. ILISM! Love you too, Lala. Tack för ditt brev. Här har vi från Vendela Summer Camp. Du får säga my name. Hej Sanjin, du är så himla underbar och fantastisk. Du är en kämpe. Du pratar om sånt väldigt få pratar om. Du lyfter upp ett ämne som inte varit så uppmärksammat. Du är den grymmaste, starkaste, allra bästa, mest fantastiska person jag vet. Love you, fina Jin. Alltså, kan jag bli helt dåregd? Oh. Tack snälla du. Love you too. Oh. Jag måste typ samla mig lite. Nästa är från Lola Frogberg. Du får läsa upp mitt namn. Jag vill bara säga att fortsätt med det du gör. Att lära ut folk om dina diagnoser. Och göra roliga videos. För det är jättebra att andra vet det. Här är också en fråga. Hur många hästar har du i spelet? Puss ifrån Lollisen. Jag har 32 hästar tror jag. Jag är inte 100% säker men... typ 99% säker. Ja, tack för ditt brev. Ifrån Aria Heihil. Hej, du är så himla stark och underbar. Och världens bästa förebild. Jag hoppas att du får en bra och okej dag och vecka. Ge aldrig upp och sluta aldrig med det du gör. Det hjälper så otroligt många och lär så många mer. Om till exempel diabetes och psykisk ohälsa. Love you. Åh. Frågor 1. Gillar du hur de gamla halsarna såg ut mer än de nya? Nej, inte nu när jag ser på dem i efterhand. Alltså det finns ju några vi ser, ja, men till exempel vid fiket eller vid glassbaren i vad det nu heter. De som står där vid glassbaren, de har ju så sjukt långa halsar. Och när jag ser dem och ställer min, alltså Jane bredvid, så det ser ju inte så fint ut. Och jag skulle inte vilja ha tillbaka den halsen. Så att jag säger nog att jag gillar de nya mer. Fast jag gjort inte det i början. Då kändes det som bara, nej! 2. Om du hade fått välja en av de tre starthästmodellerna som har funnits, vilken hade du valt? Jag vet inte. Den första eller den tredje. Inte den andra i alla fall. 3. Ifall du skulle behöva flytta från MC med Mystery Burden, vilken server hade det blivit? Oj. Jag vet inte. Förmodligen Fluffy tror jag. Ja, kanske. Jag vet inte. Har aldrig tänkt på det så. Ja, jag har inte varit på alla ännu så jag vet inte vilket som känns bäst. Men jag tror att jag skulle nog ha valt den. Eller så hade jag nog testat på alla och sen beslutat mig för en. 4. Spelade du något annat spel innan du började med SSO? Nej, alltså inte på dator. Men jag har alltid varit en tv-spelsnörd. Massa kramar från mig och tjejs. Kram, kram, tack för ditt brev. Ja, det här är från någon som jag inte kan läsa namnet på. Hej finaste Jane, du är bäst och helt fantastisk. Ge aldrig upp, love you. Frågor, favoritplats i nya Silverglid? Alltså jag har knappt varit inne. Alltså jag har nog... nej, jag har bara varit inne typ 3 gånger tror jag. Jag har varit inne under 2 event. Efter uppdateringen menar jag. Och sen så var jag inne och läste brev. Samma dag som uppdateringen hade varit. Men alltså jag har inte... jag vet ju, alltså jag har ju ridit runt och kollat överallt. Verkligen så här, typ inte missat en liten centimeter av något område. Men det är ändå som att jag typ inte minns någonting. Jag tror att det blev så himla mycket nya intryck. Och sen så har jag bara, jag vet inte. Jag har ju inte kört ett enda race på de nya ställena. Eller liksom gjort någonting. Typ haft picknick eller, ja. Jag vet inte, ridit runt eller så. Så jag vet faktiskt inte. Men, alltså, ja. Jag säger Moorland. För att jag tyckte, det var ju där det hände mest. Och jag blev liksom...
typ förälskad i hur det ser ut. Men alltså jag säger det så länge då. Men ja, jag säger så. Om du skulle få åka till en hemsökt plats eller till Alaska, vart hade du åkt? Jag hade åkt till Alaska. Och om du fick ta med dig en person, inte någon IRL, vem hade du tagit med? Jag hade tagit med mig hela HV. Hur lång tid tog det för dig att återupptäcka Silverglade? Oj, vi höll ju på med ena sidan floden i 5 timmar. Och sen den andra sidan tror jag vi höll på med i typ, kan det vara 3? Så typ 7-8 timmar eller någonting sånt. Så jag är väldigt glad att jag inte gjorde en video eller typ hade livestream, för att det hade nog inte varit roligt att titta på, eftersom jag verkligen ville typ kolla igenom allting. Och ja, oh gud, det var så himla kul. Jag vet inte hur många gånger jag bara alltså, ja, oh. Det var roligt att se allting på nytt igen. Det kändes så himla häftigt. Ifall du hade behövt ha en outfit som inte var i färgen svart, lila eller blå, vilken färg hade den varit i? Jag hade nog tagit militärgrön eller grå. Eller ja, jag tror nog jag hade tagit det. Vad hände med ostbågen från 112-packen efter den hemska incidenten? Did you throw it away? Yes, I did. It's gone. Ta hand om dig, underbaraste. Tack detsamma och tack för ditt brev. Ja, det var alla brev för denna omgång. Tack så mycket för era brev. Det betyder jättemycket. Och skulle ni vilja ha en del 3 så får ni jättegärna skriva det nedan i kommentarsfältet. Och sen så glöm inte att skicka ett brev till mig då. Men ni måste skriva att brevet är till videon, för jag hade fått massa brev nu som jag inte visste var bara såna här vanliga brev som jag brukar få, eller om det var till videon, så jag har inte läst upp dem i videon. Så det är jätteviktigt att man skriver det i sånt fall. Men ni får ha det så bra, så ses vi i nästa video. Ciao!